Du vet, skriften uppmanar oss att be ständigt. Och den säger också att du och jag som frälsta är den heliga andes tempel. Och det innebär att du och jag kan ha en relation med den heliga ande. Och det kan man ofta kalla för profetiskt, eller att det är det profetiska. Det är att höra in den heliga andes röst, för han bor ju i dig. Och då får vi be ut saker i linje med vad han gör. När vi ber får vi följa den heliga ande och känna, men nu går heliga ande hit, så be för det. Jag får också lyda honom, han säger åt mig att gå eller göra någonting. Vi ska ta de här sakerna, att be profetiskt, i lydnad, också Guds ord som heliga ande talat ut. Hur ber vi ut Guds ord? Välkommen till Strömmar, vi ska tala om bön. Ja, välkommen till Strömmar, och vi ska idag fortsätta på förra veckans ämne och tala om det profetiska och lite mer om det och saker som är starkt kopplade till det. Och vi har Christian och Johan och Jan med oss här. Och vi bara tar en försöker rubrik, för att se vart det tar vägen här. Men vi behöver tala om Guds ord. Det gjorde vi inte förra veckan. Vi måste fånga upp det. Vi behöver tala om några bibliska lagar om det. Och vi behöver tala om hur man ber ut någonting också, profetiskt. Och det. Och kanske en del saker också här. Men om man tar Guds ord först. Hur funkar det? Jag ska säga att jag tror att kanske att speciellt be om du Guds ord. Vad sa du? Att be utifrån Guds ord då. Men jag tror att i Guds ord så finns det är som kraft i ordet, eftersom Jesus själv är ordet, och det är en kraft i andevärlden när man ber ut ordet. Så där finns det liksom eviga sanningar. Så när man ber ut till exempel Guds ord som är sanning, då händer det något med övriga atmosfären. Så när jag ber ut att Gud är god, det är en sanning, då måste allt annat. Och när jag ber ut att Jesus liksom har vunnit seger på Golgata, då måste alla saker böja sig. För det står i ordet då att alla knä, alla under och över jorden ska böjas under Jesu namn. Och alla sådana saker. Och därför tror jag det är viktigt när vi ber ut sanningen i ordet, då händer något. Då blir inte min subjektiva vad jag tänker, utan det här är en absolut sanning. Att Gud är god, att Jesus har vunnit på Golgata, det är sant. Och då, och det är sån kraft när vi ber, när vi ber ut Guds ord. Det är en helt annan nivå. Och jag tror att vi, speciellt kanske den yngre generationen, börjar få tillbaka det i bönen. Att vi ber utifrån ordet, ber utifrån hans vilja, som det står. Och det står ju också så här, när ni ber utifrån min vilja, då ska ni få det. Som jag pratade om igår, var kvar i mig och låt era ord vara kvar i mig. Då ska ni få det som ni ber om. Verkligen. Så vi behöver ju, alltså verkligen, jag har sett så många äldre be, de som är de här bönekrigarna, de tar först Guds ord, läser ut det och sen ber de ut efter det. Och det är också vad man gör på IHOP till exempel i USA, i Kansas City. De har bett dygnet runt med bön och lovsång sen, är det 97, 99? Det är väldigt länge de har bett nu i dygnet runt i alla fall. Där kör de kör alltid så. Och det är de här, när de började så fanns det liksom bara ett eller två, bara en handfull bönehus i världen. Där liksom man bad dygnet runt. Eller strävade efter det. Nu så finns det alltså typ många, många tusentals runt om i världen. Men de ber alltid utifrån Guds ord. Ta Guds ord, Guds löften, och så ber de ut det. Gud har sagt så här. Och så också Martin Luther. Att vi ska stoppa Guds öron fulla med hans egna löften. Det finns en kraft i det, för det är Guds ord som talas ut. Jo, där har vi den här kombinationen då mellan anden och ordet som är så slagkraftig. Att helige ande uppenbara ordet så att det blir levande. Och Guds ord, då vet vi vad som är Guds vilja, vad han önskar. Vi lär känna Gud genom ordet. Och jag vill tillägga det här med profetisk bön. Det handlar ju också om då att vi lyder det vi får i bönen. Att när helige ande uppenbara saker, när vi ber, när vi öppnar för honom,
att vi också går på det. Mm. Och det kan ju gälla små saker. Det kan gälla så att vi ska någon i en samling kanske få någonting då som helige manar på. Om den människan är öppen för helige och talar ut det eller gör det, då kan det i sin tur förlösa andra grejer. För det blir en öppenhet för helige att verka. Och helige kan få göra så många underbara saker. Ja. Och jag tror att tanken som den helige ande önskar är att många ska vara delaktiga i en gemenskap då, så ska alla kunna bidra med någonting och det kan komma på många olika sätt. Mm. Och ibland kanske det börjar med att man, det kan vara saker i ens eget liv som hindrar, man kanske får bekänna någonting inför varandra. Det har ju Chris och jag fått uppleva när vi ber ibland att det är någonting som kanske står i vägen och vi får bekänna inför varandra, det här har vi gjort. Mm. Och när vi har gjort det ren genom lammets blod, då är det som att öppna sig. Ja. Det blir mycket lättare att höra från den helige ande. Det blir mycket lättare att gå vidare. Verkligen. Och sen kan Gud då i nåd leda in i att man får be för olika saker. Det vi talade om i förra programmet här om andemakt och sånt. Men då är det Gud som leder in i detta. Att man får vara med då och binda saker. Man får bryta saker. Man får se saker profetiskt. Vad är det som ligger bakom? Och man får också en blick att det inte är den här enskilda människan eller människorna som är det huvudsakliga problemet. De kan vara språkrör för de här makterna, men det är inte mot människorna vi ska kämpa, utan det är de makterna bakom. Mm. Så vi kan väl signa människan, men be emot de här makterna att de ska få bli befriade. Mm. Att de här makterna ska få ge vika, att det ska få göras upp de här sakerna som inte är bra. Mm. Och även med försoning och den här biten att det får bli förlåtelse, försoning. För sådana saker kan också hindra helige ande. När förlåtelse, försoning får äga rum. Då kan det öppna upp så oerhört mycket. Och jag tror att det är också profetisk bön. Att helige ande uppenbara. Och vi är hörsamma. Vi samarbetar med en helige ande. Mm. Då blir det blir så spännande. Det blir så intressant. Och det blir sådana fina resultat. Mm. Amen. Mm. Ett exempel det var för några år sedan. Just på det här med att se skillnad mellan människor och andemakter, så hade vi haft en fest i Malmö. Bjöd in massa folk. Och så kommer det ett gäng grabbar då, som är in på festen. Mm. Mm. Och det är fyra grabbar då, och så ringer de på och jag öppnar. Och så frågar de, får vi komma in? Och jag sa, nej men det är lite för mycket folk här nu. Så vi kände inte dem. Vi kände så att vi bjöd in folk vi kände som vi byggt relation med. Och så var det fyra grabbar och så så sa jag, tyvärr, alltså, ska jag stänga dörren? Och så har jag Pepsi i min hand. Mm. Och så ska jag precis stänga dörren. Och han håller emot då, så det blir en rekyl. Så han råkar få Pepsi, så jag skvätter inte, utan det blir en rekyl för jag ska stänga. Så han får en Pepsi på sig. Och så helt plötsligt kommer fyra grabbar till, som är åtta grabbar med mig. Och då är den ena killen, han slår mig på käften och slår mig precis under kinden. Och hans kompis sparkar mig i magen. Mm. Det som händer då är att jag får en sån gudsfruktan. Guds ande kommer över mig så starkt. Så jag säger, backa i Jesu namn. Mm. Och det som händer är att de kollar ovanför mig. Mm. Och så blir de livrädda. Jag bara springer därifrån. Mm. Och då inser jag bara, oj vilken kraft det är i Jesu namn. Yes. Mm. Men det som också Gud lärde mig är att direkt efter då fick jag gå till två vänner. Och så fick jag i bön förlåta. Mm. Jag bara, Gud, jag sätter dem fria för de här grabbarna från första början var jättehärliga grabbar. Mm. Fantastiskt fina och Gud älskar dem liksom. Mm. Där fick jag lära mig hur Gud bara, du måste förlåta dem. Mm. För det var inte de som verkade, det var något annat. Mm. För jag kunde känna igen det. Aha, det var som en, jag fick en andlig attack. Mm. Bara, det här jag ju stridit mot innan. Aha, det var ju samma grej. Wow. Mm. Så det var inte de här människorna utan något annat. Så det är också så att urskiljningens gåva, vi pratar om att urskilja människor och andra saker. Ja, verkligen så. Jag tänkte på så, när det gäller Guds ord, Bibeln, alltså på det sättet. Mm. Det är ju så att ibland kan det bli bekvämlighetsflagg bland en del kristna. Och det är ju detta att det här ska vi be över. Så vi söker Guds svar. Ja, men snälla vänner, han har redan uppenbar genom det skrivna ordet. Så det behöver inte sitta och be över. Mm. Det är att lyda. Mm. Alltså då, därför han älskar oss, och så får vi svara i lydnad för att göra det. För att, lydnad är så viktigt. Ja visst, och för annars blir det bekvämlighetsflagg, för att man vill inte lyda. Mm. Då kan man börja be istället. Mm. Men sådana trick inte här är med på, kan jag säga. Det är min erfarenhet. Utan det här är uppenbart att
det är uppenbara sanningar och jag älskar er. Det är sanning och kärlek jag säger till er. Nu får ni göra de här sakerna, va? Ibland måste ju vi vara våra egna bönesvar också. Ja, inte bara vi ska gå hem och be över det, se vad Guds ord säger, utan bara, det är bara gå ut och vad. Det är inte bara att gå hem och be att man ska komma, men du får gå ut. Gör det. Men det är också en sån sak, det kan ju vara kontroversiellt att säga, men ska man gifta, ska man leva i sambo? Ja, vad säger Guds ord? Jätteenkelt. Det är inte så svårt, man behöver inte vara särskilt filosofisk bevandrad för att kunna läsa innantill. Vad säger Herren? Ja, du har leva i äktenskap. Och då behöver man titta och be över om det ska vara sambo eller äktenskap, det är ju ganska självklart, så det kan ju sluta att be om det. Att ta Guds ord rakt upp och ner bara och lita på det. Precis. Ja. Och det är en stor välsignelse. Det är en välsignelse. Stor välsignelse. Och så slipper jag be av en massa grejer som bara ger mig ångest. Ja, visst. Då kan jag be kraft istället. Mm. Sånt som kommer att förlösa liv. Amen. Det finns en kille som heter Shane Claiborne. Det känner till honom. Han är i Philadelphia och hjälper hemlösa. Och sådär. Och han skrev en bok som heter Bli det du ber. Och han pratar om att de här som vi kan se i kyrkan ibland, att det finns ibland människor som är väldigt aktivister. De gör massa saker för Gud. De säger det, Bibeln säger det här, de går ut och gör det. Men sen blir väldigt trötta för de har gjort väldigt mycket egen kraft. Sen finns det en andra genren som berättar han som ber och läser Bibeln och lovsjunger, men som kanske aldrig praktiserade. Nej. Och han sa så här, hur kan vi bli alltså hur vi kan få in det? Vi läser Guds ord och vi ber. Och sen också för att det får bli kött. Alltså att det blir verklighet i våra liv. Och det är det starkaste när bönen, det är det mest profetiska, det är att du får ett ord från Herren och du gör det. Wow, det här blir. Då blir det verkligen på riktigt. Bönen blir inte något abstrakt, utan det blir något som vi kan se här. Det blir förvandling. Och jag tror det är något som vi behöver prata om när vi ber, med att hur blir vi det vi ber? Vi måste ju gå i relationen med Jesus hela tiden, att vi lever i ständig bön. Och att det som är först för en blick, det är ju kärleken till Jesus. Och vad jag än gör så är det som driver, inte att jag ska. Det som man, om jag får, alltså de som bara ber, nu ska jag försöka passa mig att inte tala ner folk, så vi har aldrig kärlek, men vissa som bara ber, de kan ju bli bittra och trötta för den skull också, och arga för att ingenting händer, så sitter de bara och ber. De behöver gå ut och vara den förändring som de själva vill se. De kanske behöver bryta med en comfort zone och bryta med att säga, men jag är bara en bedjare. Men vem har sagt det? Du kanske ska ut och visa Jesus kärlek till dig också. På alla möjliga sätt. Och sen har vi de som är ute, som du sa, aktivister. Som blir trötta. Och som det kanske drivet inte. Ja, visst, det är en kärlek till Jesus, men relationen med honom. Det är inte en helig ande styrt, men det blir en prestation du är med. Att jag ska minsann visa kristen aktivism och såna här saker. Jag tror jag därför, alltså det var som en sa till mig när jag skulle börja på Rallingsås, då sa jag ska gå in i en bönetjänst, sa jag liksom så här. Och han bara, men det står inte om någon bönetjänst i Bibeln så mycket i Guds ord, utan det står att du är en lärjunge. Det står att du är Guds barn. Och det har vi pratat mycket om, och det alltså, som jag också måste lära mig, men jag är först och främst kristen, jag är en lärjunge och bönen ska vara med mig hela tiden när jag ställer toaletter. Och förra året när jag var med Röjsåg. Så det intressanta var att Gud talade mest med mig när jag var med Röjsågen, mer in i bönerummet ofta. Och det provocerade mig, för jag tänkte att nu här i bönerummet skulle jag höra Gud mer. Men jag fick massa tilltal när jag stod med Röjsågen. Och det är så Gud funkar ofta. Han är kul. Hela livets Gud. Och det tror vi behöver återerövra, att Gud är med hela livet. Att det inte blir att vi delar upp livet. Att nu sätter jag mig i bönerummet, blir lite from, knäpper mina händer. Och det är mitt kristna liv. Och sen är det ingenting, men sen lever jag på ett annat sätt utanför. Och låt inte Gud vara med mig. Det är ju inte så Gud har tänkt, vad jag förstår. Utan han har tänkt att hans heliga ande ska få följa med oss. Sju dagar i veckan. Och i alla situationer vi kommer i. Och kunna tala i varje situation vi kommer i. Och hjälpa oss. Och att vi får samarbeta med honom. Och
då blir ju inte bönen en ersättning för att vi lever ett kristet liv, utan tvärtom så blir ju bönen det som uppehåller allting. Vi lever, vi andas bön. Och sen kan vi också då själva många gånger, inte alltid kanske, men många gånger själva vara ett bönesvar på de böner vi ber. Och då handlar det ju om att på något sätt inte begränsa oss själva och säga att jag har bara den här tjänsten eller den här uppgiften, utan om jag får ett hjärta för en människa och ber för den människan, då kanske det också blir att Gud ger tillfälle att träffa den människan och också få dela Jesus med den människan. Det är ju inte så långsökt, för det är ju du som har hjärta för den. Verkligen. Och även på andra områden, har du ett behov, att man ser ett behov att det behövs pengar inom den branschen eller till den kyrkan eller till den organisationen, Då kan man be om de pengarna. Gud, sänd de pengarna. Låt någon ge de pengarna. Men kanske Gud säger, ja, men öppna plånboken själv. Du har ju de pengarna. Varför ber du om det? Du har ju det. Alltså många gånger gör det kan vara enklare. Det är mer naturligt i Guds rike, men samtidigt så kanske vi är lite, ja, vi är lite för bekväma. Vi vill inte riktigt följa helig ande då. Men när vi börjar göra det, då kan det bli underbart. Och Man kan ju säga så här också, att om ännu mer konkret. Det finns ett problem med Herren, och det är att han tar oss på allvar i våra böner. Och han utgår alltid ifrån att det man ber om, det har man ett hjärta för, annars ska man inte be. Det är så det fungerar i Guds rike, va? Då ska man låta bli istället. Så det inte blir bara skenhelighet och konstighet, bara för att rabbla massa böner. Och sen så, det finns många som ber om väckelse i Sverige, va? Då är det ju så att när man ber om väckelse, då är det ju för det första så ska man bli väckt själv. Det börjar alltid med en själv. Så är allt bönearbete och vad det än är, va? Och sen till råga på allt, då kan han säga så här, ja visst, vad bra, ni ber om väckelse, då kommer jag skicka de ofrälsta till er. Ni får be till frälsning för dem. De kommer 3:30 på natten. Ja, men då vill vi sova. Ja, men ni sitter ju och ber om väckelse, va? Jag skickar dem som när det behagar mig, säger Herre, va? För ni har ju ett hjärta för dem som är ofrälsta. Då får ni ju ta hand om dem också. Och är man inte medveten om att det finns en kostnad också med bön? För det gör det. Och Herren utgår ifrån att du kan, ja, men jag orkar inte med sådana saker, men jag kan be. Ja, men säger Herren, jag ger dig kraft så att du kommer att orka med detta. När vi går i lydnad och relation med Jesus och helig ande och har han främst, då kommer vi få den kraften. Ja, visst, precis. Den kraften kommer vi få. Så är det. Lydnad säger, du har också sagt det flera gånger, att lydnad är en respons på hans kärlek. Jo, alltså om man förstår vem man är egentligen, på ett sätt, jag är i mig själv en genomfördärvad människa, va? Och sen alltså möter någon som älskar en utan villkor, att jag måste uppfylla massa saker innan han kan älska mig. Det blir så revolutionerande. När jag ser mig själv, hur mycket mörker det finns, och så möter någon som är enbart ljus, och som dessutom är kärleken och sanningen, och som till och med är så otrolig på det sättet, jag vill komma och bosätta mig inne i dig. Halleluja. Efter detta faktum, vad ska man göra då? Ja, man ska inte sitta där och vara oförskämd och fräck och säga det var, tack ska du ha, det var väl bra. Utan det är ju också att då vill jag ju svara på den kärleken. Och det blir lydnad. Lydnaden är för hans ord och vad han uppenbarar. Det är svaret på hans omätliga kärlek. Och det jag tänker också i verkliga livet. Alltså, jag tänker som jag och Johan nu bor på samma plats där. Och det här med integritet och hålla löften. Vi säger att Johan delar en grej till mig. En hemlighet. Och han säger, men Christian, jag vill inte att du ska dela med det här med någon annan. Och så gör jag det. Jag delar den här hemligheten. Och så, sen ber jag om förlåtelse. Och så kommer Johan en gång till sen. Och så säger jag har en hemlighet här, men du får inte dela den. Och så bryter jag den igen. Det som händer är att jag lyder inte honom då. Alltså, det visar ju på att jag inte ser min vänskap så värdigt. Alltså, så här, jag skadar den här relationen. Och det gör att förtroendet mellan mig och Johan bryts på något sätt. Han kanske älskar mig lika mycket, men vi kan inte ha lika djup relation. Och jag tror att det också
Vi får tänka lite som en Gud också. Ja, att Gud är integritet. Och att han, alltså att det är viktigt att vi håller hemligheten med Gud. Och många gånger ibland, flera gånger jag ska dela en story och så säger precis, Abri, det hände igår när jag och Jan pratade. Jag skulle dela en grej. Mitt i meningen så upplever jag hela tiden, du ska inte säga det. Bara, åt? Och att helig ande börjar lära oss då att hålla hemligheter. Och det är att jag tror det är viktigt när vi pratar om lydnad och så att försöka, hur funkar det i våra verkliga relationer? Och att det är väldigt mycket så med Gud också. Jag tror då sa jag till Christian. Han prövar dig ju just nu. Ja, men tro är ju också trofasthet. Det ligger ju i själva ordet. Att man är trogen, man är trofast. Och det här bibelordet är den som är trogen är lilla och honom ska anförtros mycket. Och jag tänker, det är precis som du säger att vi ska ju lära oss att lita och tro och förtrösta på Gud. Men Gud måste ju också se våra liv. Att han kan ju inte anförtro oss saker om inte vi kan hantera det vi redan har fått. Precis. Så det handlar ju också om en karaktär som helig ande får forma fram i våra liv. Och också att vissa saker ska vi inte dela. Vi ska inte ens i tv, vi ska inte säga allting. Utan det som kan vara till uppbyggelse, det som helig ande manar oss att säga. Vissa saker kan vara hemligheter som aldrig ska talas ut. Och andra saker kanske ska talas ut längre fram. Och till vissa människor då. Och det är ju det här också underbara, hemliga och innerliga livet med Gud som vi får ha. Men också att vi får en gemenskap med varandra. Och det odlas i relationen med Jesus. Precis där. Ju mer vi umgås med honom, och ju mer vi är lydiga det som vi hör, så kommer han tala mer så vi kan vara ännu mer lydiga och ännu mer följa och få en riktig så här följsamhet med Jesus. Och det kommer ju förvandla mitt liv och såklart mitt böneliv då. När jag, ju mer jag lär mig följa honom och ju mer han, jag och Jesus liksom lär oss att följa varandra eller snarare jag ska följa honom. Det kommer ju öppna upp så otroligt mycket. Det är det jag tänker med ordet, det står ju att Maria när hon fick möta den här ängeln och att hon tog sig till sitt hjärta och begrundade, hon höll i sitt hjärta. Och begrunda brukar också gå mot ordet meditera. Alltså att det ligger väldigt nära. Och där psalm 1 pratar om att vi ska meditera i Guds ord dag och natt. Och det är de hemligheterna, vad Gud säger till oss i ordet. Det är det som vi på något sätt får meditera dag och natt, begrunda hela tiden. Så jag tror att Guds ord lär oss att, precis som Johan pratade om, att vara trogen. Och att han håller allt vad han har sagt. Och han kommer göra det tid i tidens ände. Amen. Så bra alltså. Wow. Ska vi praktisera lite bön? Eller ja, vi har rätt kort tid på oss nu ska jag säga. Men vi tar näst. Kan vi inte be ut det, bara det som vi har pratat om? Vill du be ut det? Ja, vi kan göra det. Vill du inte be Christian och ni? Vi kan göra det tillsammans. Jesus, vi tackar dig för det vi har pratat om. Vi ber att halleluja. Att det här vi har pratat om inte ska bli bara teori, utan vi ber att det här ska vara på riktigt. Ja, tack Jesus. Därför att du hör oss nu när vi spelar in det här programmet, du är här. Och vi vill bara be att för varje person som ser det här programmet, att det ska få bli något, att det här med Gud ska vara på riktigt, att varenda ord som vi som personerna ber ska verkligen inse, oj Gud hör varenda bön och det här är, alltså du hör, ser till våra hjärtan, du ser inte till våra fina ord först, utan du kollar djupt i våra hjärtan och du vill ha en djup hjärtrelation. Jesus. Alltså, som det står i ditt ord, vi förlöser det djupt, ropa ut till djup. Och vi säger Abba Fader, vi ber att du nu förlöser över varje person som har kollat och kollar. Att du ger oss en biblisk, grundlig relation med dig som är baserad på Jesus Kristus. Som är baserad på dina löften, baserad på sanningen, baserad på det som är rätt. Och vi tackar dig för att när vi ser på dig så behöver inte vi vara oroliga. När vi ser på dig och lyssna på dig och hör herdens halleluja röst, så behöver inte vi vad som än, om 10 000 faller vid vår högra sida, om 1 000 faller vid vänstra, så ska det inte drabba dig. Amen.
Så vi signar varje människa just nu. Tack att du varit med nu tiden slut. Amen. Tack att du varit med och följt oss idag och blivit uppbyggd och välsignad. Och ta fasta på de här sakerna. Det här är något som kan förvandla ditt liv verkligen. Och följsamheten med en helig ande. Kom förvandla ditt liv, ditt böneliv, allting. Gud välsigne dig. Ses snart igen.